Hej och välkommen till den här föreläsningen med Maria Landin. Jag heter Gunnar Kalén och jobbar på ABF Södertörn. Och det är vi som anordnar de här lunchakademierna. Nu ska det bli spännande att höra om hemska händelser på Södertörn. Vi får väl berätta lite mer om den nu, kanske för de som inte vet. Välkommen! Tackar! Ja, jag ska berätta lite vem jag är. Maria Landin heter jag som sagt var och jag jobbar på kommunen. Jag har jobbat där länge med kulturfrågor, men sen så ägnar jag egentligen i princip all min fritid då åt hembygdsforskning och lokalhistorisk forskning. Och det är det som jag ska, det resultatet av det som jag ska berätta för er idag. Och det här med hemska händelser, det kommer att bli väldigt hemskt faktiskt innan jag är klar. Det är det som jag har hittat i Sotoms härads dombok. Alltså vi tillhör ju Sotoms härad. Och jag har läst deras domböcker sedan någonstans från mitten av 1600-talet och framåt. Och avsikten med det är egentligen för att försöka identifiera dem dödsdomar som häradsrätten har utfärdat och som sedan då har lett till avrättningen i Sotoms härad. Så det är det ni ska få höra lite grann om nu. Vi hade en lag i Sverige, 1734 års lag. Den byggde egentligen helt och hållet på de 10 budorden, på den så kallade mosaiska rätten, den som står i Gamla testamentet, Andra Moseboken, 20 kapitel. Det var från 1734, eller ännu tidigare egentligen, men i alla fall så från 1734 års lag och ända fram till 1864 års strafflag så dömde man enligt de här. Och man utdömde dödsstraff för 68 olika brott. Och det var brott som vi idag kanske tycker, vi förstår inte ens varför man tyckte att det var brott på den tiden. Men det var väldigt, väldigt strängt. Man skulle ju kunna tänka sig att kanske före reformationen, under den tid som vi var katoliker, att man då hade en strängare syn på det här med lag och rätt. Men det blev ännu värre efter reformationen. Och just i och med den här 1734 års lag så skärptes den. Och i nästan alla domslut i domboken så där häradsrätten då ska skriva vad de tycker och tänker så avslutar man med enligt Guds och Svea rikes lag. Och sen talar man om vad domslutet är. Sverige var ju uppdelat i län som i sin tur var uppdelade i härader. Och vi tillhör då så att säga Sotoms härad. Och från början så var den första tingsplatsen i Sotoms härad låg vid Sotholmen, vid Landfjärden idag. Det var där man hade sin första tingsplats och där kommer då namnet. Så småningom så utkristalliserade sig Västerhaninge som rätt tingstad som det heter. Varje härad skulle ha ett ställe där man skulle hålla ting. Och det här är en bild på tingshuset i Västerhaninge som fortfarande finns kvar. Och det där byggdes upp från kan säga, mitten av 1700-talet och framåt så har tingshuset i princip legat på den plats där det ligger idag. Det är ju Haninge hembygdsgille som har det huset idag. Men man höll också ting på andra platser runt om i häradet. Och kriteriet för om man skulle hålla ting det var att det skulle finnas en tillräckligt stor lokal där tinget kunde hållas. Men det skulle också vara kopplat till en krog naturligtvis. Man kunde övernatta och så man kunde få någonting att äta under tiden tinget pågick. Så vi har till exempel Söderby i Haninge, men vi har också exempel på att man höll ting på Valla krog i Ösmo, Kulsta krog här i Nynäshamn och på andra gäckliverier runt om i häradet har man
man också hållit till. Dalarö naturligtvis, ganska mycket. Ting hade man 3 gånger per år. Och det var ett vinterting, ett sommarting och ett höstting. Och sen ibland om det hände något grovt brott som inte kunde vänta till nästa tingsperiod, då kallade man till så kallade urtima ting. Och de urtima tingen, de skulle hållas så nära brottsplatsen som möjligt. Och jag ska berätta ett exempel om en liten stund från ett ting som hölls i Frölunda jätteövergård i Sorunda. Och där det hade hänt en händelse alldeles i närheten i byn Tjänsta. Det här är en interiörbild från tingshuset i Västerhaninge. Ni har hört uttrycket att man får stå för skranket. Här förstår man faktiskt riktigt vad det betyder. Att stå framför staketet där och så satt nämnden innanför staketet. Nämnden, häradsnämnden, bestod av 12 ledamöter. Skulle ledas egentligen av häradshövdingen. Men häradshövdingen brukade alltid fuska och vara på något annat ställe. För det var ju tråkigt att hålla ting. Så han sände någon annan i sitt ställe. Men de andra 12 ledamöterna, de utsågs ju av socknarna i häradet. Och det var ju vanliga bönder. Sådana som ansågs vara ärliga och hederliga och hade de andras förtroende. De hade ju ingen juridisk skolning överhuvudtaget, utan de var ju lekmän. Och den som kallades för häradsdomare, det var den som hade suttit längst av de här bönderna. Han kallades för häradsdomare. Men han hade fortfarande ingen juridisk skolning, utan de var ju helt och hållet lekmän. Men det var de som avkunnade domarna i häradsnämnd. En rättegång gick ju till så att man, ja, den som var anklagad skulle ju inställa sig för rätten. Ibland satt ju den personen häktad, det beror på vad det var för brott. Men sen så inkallades det ett antal vittnen som eventuellt kunde vittna om den här händelsen som hade skett. Och det var länsman som fungerade som åklagare. Det fanns ju inte några försvarsadvokater eller sådana saker, utan man förde sin egen talan inför rätten. Och länsman var åklagare. Man avlade ed på Bibeln om att man skulle tala sanning. Och man varnades för jäv och sådana saker. När det hade hänt mord och barnamord, då gjorde man alltid, om man hade tillgång till liket, så gjorde man alltid obduktioner. Och det var ju då fältskärare eller kirurger som gjorde de här obduktionerna. Och de här protokollen som är väldigt, väldigt utförliga, de bifogas ju då av domstolens handlingar. Så det kan man också läsa. Och jag har alltså läst de domböcker från mitten av 1600-talet och fram till slutet av 1800-talet. Det har tagit mig flera år kan jag säga. Det är ganska tjocka luntor och ganska svårt att läsa. Men ur de där domböckerna så har jag plockat ungefär 200 fall som jag beskriver närmare i en bok som kommer att komma i år, hoppas jag. Och min bedömning är att trots att rätten bestod av lekmän, så var rättssäkerheten väldigt, väldigt hög. Därför att om det var risk för att rätten skulle avkunna en dödsdom, då sköt man ofta upp förhandlingarna till nästa gång, så att säga. Och inkallade flera vittnen och man försökte verkligen väldigt, väldigt noga gå igenom vad var det som hade hänt och utesluta alla möjligheter. Och avkunnades det sedan en dödsdom, så skickades alltid dödsdomen till Svea hovrätt för prövning, för överprövning. Och där var det så att det inte heller så mycket jurister om man säger så, men de var i alla fall lite mer skolade där. Och ibland så händer det ju att hovrätten upphäver häradsrättens dom. Går man långt tillbaka i tiden så var det så att man inte behövde skicka någon dödsdom till hovrätten, utan då kunde man verkställa den här dödsdomen omedelbart efter det att domslutet var avkunnat. Men det aktade man sig ganska noga för. Om man då skulle ha en rätt tingsstad så skulle man också ha en
rätt avrättningsplats. Och det har man också här i Sota. Det här är galgstenen vid Jordbro. Och det är alltså den officiella avrättningsplatsen för Sotans härad. De här avrättningsplatserna, de var ju förbundna med väldigt mycket skrock och vidskepelse och rädsla. Och de som blev avrättade, de blev ju begravda på avrättningsplatsen. De fick ju inte vila i vigd jord på kyrkogården. Och man trodde att här irrade de osaliga andarna och gastarna omkring. Och därför så la man ofta sådana här avrättningsplatser vid gränser. Så det här, den här stenen, den ligger alltså på gränsen mellan Västerhaninge och Österhaninge socknar till exempel. Man trodde inte att den gasten kunde passera över en gräns. Det var mycket såna saker man hade för sig när man trodde att man skulle binda de här gastarna på platsen. Den här stenen ligger fortfarande kvar. Den är vid gamla 73 på mellan Jordbro och Västerhaninge. Så man kan besöka den. Och jag vet att här på den här platsen så ligger åtminstone 40 personer begravda som har blivit avrättade. En annan plats som kan ha fungerat som en avrättningsplats, det är Risopen uppe på Frölunda Malm vid väg 225. Om man åker förbi där vid Söderingstorp så ligger den här högen om man från Nynäshamnshållet så ligger den på vänster sida. Och den här högen, det är ju den här är känd från 1704. Det finns den första gången nämnd på en karta. Och sen har den fungerat som gränsmarkering mellan Sorunda och Grödinge socknar. Och det finns ju en sägen kopplad till den här som då berättar om bråd död och olycklig kärlek. Och väldigt kort så går ju den ut på att det var en man och en kvinna i Sorunda som skulle gifta sig. Och innan de hann göra det så blev han utkallad i krig. Och han var borta i många, många år. Hon gick hem och väntade och väntade och väntade. Och till slut så bestämde hon sig väl för, eller alla trodde ju att han var död. Och då tackade hon ja till en annan friare. Och naturligtvis så kommer ju då den första mannen hem här igen. Och han lägger sig alltså i bakhåll för brudparet här. Och det slutar med att alla tre dör på den här platsen. Det finns lite varianter på den här historien. Om det skulle vara så att ni har hört någonting annat så finns det lite varianter på det. Men det i korthet går ut så. Ja, och det är väl gott och väl då. Men jag har ju alltid funderat och fantiserat kring den här platsen. Och tänkt att den är en perfekt läge för en avrättningsplats. Den ligger på gränsen mellan Sorunda och Ösmo och socknar. Den ligger högt uppe på åsen. Så om man tänker bort alla träd så ser man ju liksom ända över till Mörkö. Den var vida, synlig, högt upp och sådär. Så det är en perfekt läge. Och så av en slump så tror jag faktiskt att jag kan belägga att det har varit en avrättningsplats här. Och det handlar om en drunknad piga som flöt i land nere på stranden på Söderängstorp. Och det handlar också om den nesliga och den hederliga döden. Förr så var det så att det var väldigt viktigt hur man dog. Man skulle ha hunnit förbereda sig, ta farväl av sina nära och kära, fått nattvarden och sen skulle man kunna dö i lugn och ro i förtröstan på sin frälsare och på återuppståndelsen. Det var den hederliga, goda döden. Men sen så finns det ju den nesliga döden. Och det var sådana människor som till exempel begick självmord eller som blev mördade eller som av olyckshändelse omkom. De hade ju inte hunnit med den här förberedelsen. Och då visste man inte riktigt hur man skulle tackla de här människorna. Och då anmäldes det till häradsrätten. Och rätten beslutade var den här personen skulle bli begravd. För kom rätten fram till att man hade begått självmord till exempel, då fick man inte bli begravd på kyrkogården, utan då fick man grävas ner på skogen eller på avrättningsplatsen. Och här finns det då ett sånt fall där man hittar alltså en drunknad kvinna som på stranden nere här vid Söderängstorp.
Och då håller man den 9 maj 1712 så håller man extraordinarie ting i Söveräng med anledning av att man har funnit den här döda kroppen. Hon låg framstupa på stranden och hade ett kläde bundet fram över huvudet och över ögonen. Och de vittnen som kallades in till tinget, de identifierade den här kvinnan som Karin Pålsdotter från Grödinge socken. Och hon hade senast synts till vid Thomas mässa, alltså vid jultid, så det här var ju flera månader senare. Och rätten har då i uppgift att försöka utreda om hon har utgått självmord eller om hon har blivit mördad eller om det är något olyckshändelse. Och två av nämndemännen, de får i uppgift att besiktiga den här kroppen som då har legat i ganska många månader i vattnet. Och de berättar väldigt inlevelsefullt i protokollet om hur upplöst och uppsvullet och luktande och förruttnat det här liket där som man knappt, man liksom nästan känner. Man kan inte gå nära i princip nästan. Till slut så bestämmer sig i alla fall rätten för att Karin har nog begått självmord. Och då avslutas det domslutet med ett citat att hon ska av skarprättaren upptagas och ut i den strax här vid liggande avrättarplats nedgrävs. Och då med tanke på vad de här nämndemännen har berättat om den här kroppens tillstånd och att det är kanske 3 mil över skogen till Jordbro, till den officiella avrättningsplatsen, så tror jag inte att man forslade henne ända dit bort och bör begravas. Utan jag tror alltså att man begravde henne här och att det här också har varit en avrättningsplats en gång i världen. Det här med självmord är ganska intressant, för att det var höga straff på detta, att självmordet i sig kunde inte straffa så mycket annat än att gräva ner kroppen på skogen. Men även försök att begå självmord straffades ganska hårt. Och där har jag en annan historia som handlar om Anna-Greta Andersdotter gå bort i Norrenby i Solunda. Och det här var 1809. Då hade man också urtima ting, men då höll man till i Västerhaninge kyrka. Och anledningen det var att kronobefallningsman Uppmark hade anmält att han hade fått veta att båtsmannen Anders Gåborts hustru, Anna-Greta, hade försökt beröva sig själv i livet. Och till tinget så hade han då kallat Anna-Greta och också skräddaren Nils Söderberg för att rannsakas. Och det kommer fram då att Nils hade blivit änklig året innan, och då hade han bett Anna-Greta att komma och hjälpa honom med hushållet. Och eftersom Anna-Gretas man Anders hade blivit bortkommenderad till flottan, så hade i princip Anna-Greta flyttat hem till Söderberg. Och det visade sig då att de hade delat säng och till och med legat under samma täcke. Och att man delade säng förr i tiden, det var inte så konstigt, för man sov män och kvinnor om vartannat. Men när man delade, man sov under samma täcke, då var det misstänkt. Men att de hade gjort det här, att de hade sammanlevt på det här sättet, det hade de inte gjort någon hemlighet av överhuvudtaget. Utan de hade blivit kallade av prosten Ljungblad 2 gånger till sockenstämman för att ta sig upptuktelse och herrans förmaning om att så här kunde man inte leva på det här oanständiga sättet. Och både Söderberg och Anna-Greta, de hade talat om för prästen att det hade inte han med att göra, för de levde som de ville. Men i alla fall, det slutade med att prästen, han tröttnade på de här, så han kallade dem återigen till sockenstämman. Och då, när de fick den här kallelsen, då blev Anna-Greta helt sjuk av oro, så hon kunde inte följa med, utan Söderberg fick gå ensam. Och under tiden hon väntade på honom så var hon jätteledsen och orolig och sådär. Och när han kommer hem, då gör han det ovanliga att han går och lägger sig i en annan säng i stugan. Och han vill inte ens prata med Anna-Greta. Och då blir hon ju ännu mer upprörd, för hon förstår ju inte varför. Så det slutar med att hon alltså binder en halsduk, eller en näsduk, jättehårt om halsen och försöker ta livet av sig. Och det här hör ju Söderberg att hon ligger där och skippar efter andan, så han tar sin skräddarsax och klipper upp den här näsduken.
Men i alla fall, så småningom hade de somnat bredvid varandra och när de vaknade på morgonen hade hustru gått bort, inte längre tänkt på någon hädanfärd från detta livet. I alla fall så kom ju det här också till ut på byn och då blir de stämda inför tinget. Och det slutade hela med att under rättegången så kommer de också underfull med att Anna-Greta väntar barn. Men hon säger ju att hon har träffat sin man och det är han som är far till barn. Det slutar i alla fall, en lång historia slutar i alla fall att Anna-Greta, som då har försökt gå självmord, hon döms till 12 dagar dygns fängelse vid vatten och bröd för som straff för detta. Men hon blir så upprörd över den här domen så att hon tänker inte finna sig i den, så att hon överklagar till Svea hovrätt, men hovrätten fastställer domen. Så att hon får avtjäna sina 12 dagar på vatten och bröd. Så kunde det gå till om man ens försökte tänka tanken att avhända sig själv livet. Straffas hon som gravid eller? Ja, hon straffades fast hon var gravid. Mm. En intressant fråga där, det är ju, eller en sak där, det är att om en kvinna blev dödsdömd och var gravid, då uppsköts dödsdomen tills dess att hon hade fött barnet och barnet var 6 veckor gammal. Sen verkställdes dödsdomen. Så egentligen så var det ju 2 dödsdomar, för den lilla bebisen som var 6 veckor gammal kunde ju antagligen inte klara livhanken utan sin mor. Men så var det. Det var för att förskona henne. Ja, det finns mycket man kan fundera på när man håller på med det här. Vem var det som verkställde straffet då? Jo, det var ju böden. Eller skarprättaren. Kärt barn har många namn skulle jag vilja säga. Man brukar säga så, men i det här fallet var det kanske tvärtom. Skarprättare, bödel, rackare, flåbuse, mästerman. Det finns väldigt många namn som man har använt. Och många av de här orden så använder vi också idag utan att egentligen närmare tänka efter vad vi säger. Rackarunge. Till exempel, eller vi tar oss en rackare. Alltså att ta sig en sup, den rackarsupen, det var den supen som rackaren fick när han skulle komma och slakta en häst på gården. Han fick den ur en träpåsa som sen brändes upp när han gick därifrån. Allting som böden, rackaren, höll i av beröring med var orent. Även personerna i frågan. Det är ju också lite så här paradoxalt, därför att nämndemännen som satt i rätten, det var ju hederliga, ärbara män. Medan den som skulle verkställa beslutet som nämndemännen eller som rätten kom fram till, då, det var en oren person som inte var värd att tas med tåg i. Så de var väldigt illa sedda och... Från början var det så att det var ju ingen som ville ta sig an det här frivilligt. Så för att lösa problemet så var det ofta så att man benådade en dödsdömd brottsling och sa att om du vill bli bödel här åt oss i den här stan, då så blir du benådad till livet. Och det var ju många som antog det. Men det slutade ju ofta med att de förr eller senare hamnade i galgen själva, för de kunde ju fortfarande, de var ju brottslingar från början. Och de fortsatte ofta sin brottsliga bana. Och det här var ju ett ständigt bekymmer för myndigheterna som försökte höja statusen på det här yrket hela tiden. Och det slutade med att man så småningom, det här är Sveriges sista bödel, Anders Gustav Dahlman. Och han dog 1923-25 någon gång. Då hade dödsstraffet avskaffats 1921. I Sverige, och han utförde egentligen bara ett par avrättningar under hela sin väldigt, väldigt långa ämbetstid. Men han hade en mässingsskylt på sin dörr där det stod Anders Gustav Dahlman, skarprättare. Så han, från att ha varit dödsdömd av brottslingar med väldigt låg status, så blev det ett yrke som, ja, inte riktigt kanske som alla andra, men i alla fall ett yrke som var accepterat. Det som har varit intressant under den här forskningsresan som jag har gjort är att jag har insett att det är väldigt ofta resande som har haft funktionen som skarprättare eller bödlar i olika städer.
Och det utvecklades rena dynastier bland de resande, där det här yrket gick i arv i flera generationer. Och man gifte sig ju inom gruppen. Eftersom man var väldigt illa sedd så var det ju ingen så att säga ärbar kvinna som ville gifta sig med skarprättaren. Och det gjorde ju att man gifte sig med skarprättardottern i nästa stad, om ni förstår så här. Så att det bildades ju liksom riktiga dynastier inom den här yrkeskåren. Det var straffbart att kalla någon för bödel eller rackare. Det var ett sätt för myndigheten att försöka få yrket hederligt. Men det hjälpte inte så där särskilt klart. Nu får jag säga någonting om Petra Mede. Om ni har sett den här, vem tror du att du är? Ja, kan man forska tillbaka? Ja. Så hon hade ju en skarp rättare i sitt släkt. Ja. Och kanske därför hon har så bra humor. Ja, kanske det. Galghumor. Det fanns ju inte bara så att det var 68 olika straff, utan det fanns ju en mängd olika, eller 68 olika brott som man dömde till dödsstraff, utan det fanns ju också en massa olika fantasifulla straff. Och det här är bödelstaxan från 1736. Vad det kostade att utföra de här olika straffen. Och ni ser så här, huggande och steglande, och det är brännande på bål och upphängande i galge. Och kåk och hudstrykande, det betyder att man fick stryk, alltså spöstraff. Och knipande med tång, var gång en daler. Så, och så vidare, och så vidare. Det var ju så att de här kroppsstraffen, de kunde ju omvandlas till böter. Eller att fängelse till vatten och bröd. Det fanns ju inte fängelser, som vi säger fängelser, där man förvarade människor, alltså i frihetsberövade människor under längre tid. Utan antingen blev man dömd till böter eller kroppsstraff. Och kroppsstraffet kunde då bestå av enklare saker, som att man fick spö på ryggen, alltså spöstraff eller vidslitande, men eller avrättning på olika sätt. Det fanns egentligen bara de två. Och sen så kunde man få fängelse med vatten och bröd. Och då, om man inte kunde betala sina böter, vilket de flesta inte kunde göra, så omvandlades straffet till vatten och bröd. Och det längsta man egentligen kunde uthärda ett vatten- och brödstraff, det är 28 dagar för män och 24 dagar för kvinnor. Man fick inte döma längre, därför att då var det detsamma som ett dödsstraff. Man fick ju vatten så mycket man ville. Man fick en brödkaka om dagen, den var osaltad. Och ni kan ju tänka er att de flesta som då blev dömda till de här straffen, det var ju de som var lägst stående på samhällsstegen redan innan. De var fattiga, de var undernärda, de hade inga reserver att ha. Om vi tittar idag i vårt samhälle så skulle kanske de flesta av oss må lite bra vatten och bröd i någon vecka eller så. Men alltså då gjorde man inte det, utan det här var ju egentligen förenat med livsfara. Utan salt och mineraler så börjar liksom kroppens muskler att krampa. Det var i de här fängelserna fullpackade med människor. Det var äckligt alltid var. Alla hade magsjuka. Det var liksom, ni förstår, det var de hygieniska förhållanden som gjorde att det var egentligen så att en fånge, en dödsdömd person som blev benådad i 28 dagars vatten och bröd, till och med bad om att bli avrättad. Då förstår ni kanske hur illa det var. Sen var det inte nog med så att man kunde bli dömd till döden. Man kunde också bli dömd till en kvalificerad dödsstraff. Ett straff efter döden. Och det var egentligen det värsta. Det var mycket värre än att bli halshuggen. Och då kunde man alltså bli dömd till det som står här, att man kunde bli parkerad och steglad på tvenne eller flera pålar. Eller man kunde bli halshuggen och bränd på bål. Och med hela synen, man trodde på Gud, man trodde på uppståndelsen, man trodde liksom på saligheten och det eviga livet.
Men för att man skulle kunna stå upp på domens dag så var man ju tvungen att ha en hel kropp. Ett helt skelett. Och man skulle alltså bli begravd i vigd jord. Och var det nu så då att man blev halshuggen, begravd på avrättningsplatsen, då var ju man ju, då låg man inte i vigd jord. Blev man halshuggen och steglad eller bränd på bål, då var ju kroppsdelarna skingrade och uppbrända. Då kunde man ju inte heller stå upp på domens dag. Och det här var egentligen mycket, mycket värre än själva dödsdomen. För då var man evigt dömd till osalighet. Också någonting som kanske är väldigt svårt för oss idag att förstå, det sättet att tänka. De som spelade en väldigt stor roll, förutom då nämndemän och bödlar, det var ju prästerna. Jag måste förfråga på bilden innan där, varför skulle man prygla folket på dårljuset för? Ja, de skulle ju, det var ju deras fel att de var sjuka. De skulle ju straffas för det. Ja. De hade ju antagligen, eftersom de var sjuka så hade de ju begått någon synd eller någonting sånt som de säkert skulle straffas för. Man hade ju inte riktigt samma sätt att se på saker om man säger så idag som idag. Nej. De som spelade en ganska stor roll i hela den här processen var ju också prästerskapet. Prästerna kunde ange att de skulle hålla reda på sina syndiga församlingsbor och helst ange dem och ta dem i tukt och tukt och herrans förmaning. Prästen skulle också delta under rättegången och försöka tvinga ut bekännelser ur de som var anklagade för saker och ting. Det står ofta att då tog prästen personen i fråga i en rum och under då, förmaningar försökte få dem att bekänna. Och det slutar ju ofta med att de bekänner. Men sen när själva dödsdomen hade avkunnats, då ska prästen också bereda den här personen till döden. Så att personen i fråga går glad och frejdig till döden. Och sen ska han delta och stå där, binda för binden på, för ögonen på fången och ska också bistå ända in i det sista. Hålla tal på avrättningsplatsen och sjunga salmer och så vidare och så vidare. Och en avrättning för var ju inte någonting som man valde bort, utan det var obligatorisk närvaro. Därför att man dömde ju de här, ut de här dödsstraffen för att i avskräckande syfte. Man skulle ju avskräcka människor från att begå ett brott. Och då skulle ju folk se vad som hände med den som begick ett brott. Och därför så kommenderade man så att säga ut allmogen i socknarna till avrättningsplatsen. Och för att hindra fången från att fly var ena skälet, så bildade man en sån här spetsgård runt. Där skulle man stå i fyrkant och männen i socknen med spetsiga pinnar eller störar för att hindra fången från att fly ut i skogen. Det andra skälet, det var för att hindra människor från att ta sig in till den som hade blivit avrättad. Därför att en mugg blod från en halshuggen person kunde bota alla möjliga sjukdomar. Hårstrån, benpipor, bit från så att säga stupstocken, allt sånt här var väldigt verksamma i medicin. Man kunde stoppa en tjuvs finger i ett kar med öl så blev det extra gott öl. Och så vidare och så vidare. Så det gäller lika mycket att hindra folk från att ta sig in i den här fyrkanten som att fångarna att ta sig ut. Och om fångarna nu var riktigt väl beredd till döden så ville han inte ens ta sig ut, utan då hade han försonat sig med sitt öde. Men prästerna, de spelade en väldigt, väldigt stor roll i hela det här skådespelet som man kanske kallar det för. Så här kunde det se ut på en avrättningsplats. Och det hände ju inte allt för ofta. Om jag säger att jag har valt ungefär 200 fall som alla är där häradsrätten har avkunnat dödsdom. Av dem så kan jag belägga 40 avrättningar och ungefär 15 där jag inte har hittat det slutliga domslutet.
Men jag tror att de också, så att man benådar det ganska ofta också. Men det skulle ju som sagt vara i avskräckande syfte. Vad var det då som gjorde att människor begick brott? Och nu är jag inne på de här hemska sakerna, mord och dråp och barnamord och sådana här saker. Ja, jag skulle nästan vilja säga att man kan skylla, inte barnamorden, för det är en helt egen historia, men de andra på brännvin. Det var alltså en årskonsumtion på 15 liter per person, barn inräknade, i brännvin. Och då kan man ju nästan förstå att det spårade ur med jämna mellanrum. Trångboddhet, man bodde flera generationer ihop och så vidare, så vidare. Som gjorde att man inte alltid riktigt höll sams. Och jag tänkte jag skulle, nu kommer in på det riktigt läskiga. Nu ska jag berätta de läskiga historierna. Nu ska jag berätta om Carl Aron Andersson Örn. Och han var från Gudö. Det här inträffar 1829. Och Örn, han bor tillsammans med sin hustru och åtminstone ett litet barn. Och sin svärfar i Gudö Båtsmanstorp. Och på 13-dags afton så utspelar sig allt det här. Där svärfadern hade varit hos en granne. Och där hade han redan på förmiddagen druckit sig helt oredig. Och Örn hade då försökt få hem honom därifrån men inte lyckats. Han hade lämnat honom där dagen efter. Han hade inte så mycket större lycka då. För att när han kom på förmiddagen för att hämta hem sin svärfar så var han lika oredig då. Men då lyckades han i alla fall låna en släde som han släpade, eller en liten kälke som han hade då dragit hem svärfadern. Sen hade han i alla fall efter ett tag gått till en annan granne och när han kommer hem igen så sitter svärfadern lutande på en stol med blodet rinnande och stort hål i huvudet. Örns hustru, hon hade sagt att hon hade ingen aning om vad som hade hänt. Hon trodde att hennes far hade bara ramlat och slagit sig i huvudet. Men, för hon hade inte varit inne i huset, hon hade varit ute i fähuset. Och då springer Örn iväg till grannarna igen och ber att de ska komma och hjälpa dem och ta reda på svärfadern där. Men de blir ju misstänksamma och undrar hur kunde det här gå till. Han har ett stort hål i pannan och det blodde över hela golvet och allt sådär. Så de tar med sig Örn till länsman och tänker att det här kan aldrig stå rätt till. Så att Örn blir häktad och så på kvällen så hämtar de också hustrun, så hon blir också häktad. Och Örn, han förstår ingenting, han svär sig fri. Han säger att han har levt i god sämja med sin svärfar hela tiden och det finns ingenting att misstänka. Men sen under rannsakningen så framkommer det ju då från vittnen som hörs att Örns svärfar har varit arg på Örn och beskyllt honom för att ha stulit ur hans kista och hotat Örn till livet. Och det kommer fram med ganska mycket detaljer kring det här. Det kommer också fram att hustrun, alltså som då är dotter här till den som jag kallar för svärfar, har varit jätteelig mot sin pappa och slagit honom, och det har varit inte något annat. I alla fall så slutar det med att de båda två får sitta i häktet i fångkällaren vid Västerhaninge tingshus. Och för den här rättegången pågår ganska många dagar i taget och i flera tillfällen, så då det tar tid. Man kan läsa det här protokollet, hur det ser ut i det här häradshäktet och hur det gick till för att förvara de häktade där. Fångvaktaren heter Asp och han berättar att, citat, att Örn i ett viktigt ärende utgått. Att Örns hustru hade suttit framför spisen i Asps boningsrum. Så man kan ju undra liksom, hur kom det sig att de här fångarna fick gå ut och in och göra lite som de ville. Och dessutom kunde de ju prata med varandra då och tala om vad de skulle säga nästa dag. Sådär. Det här är en väldigt lång historia alltså med många turer, och Örn beskyller fångvaktaren för tortyr och det är en massa olika saker. Och de skyller på varandra, man och hustru försöker få varandra och erkänna att det här är ett mord. Och Örn bekänner mordet och tar tillbaka det och hit och dit.
Men i alla fall så till slut, efter många rättegångar, så bestämmer sig häradsrätten för att Örn är skyldig till att ha slagit ihjäl sin svärfar med en yxa och att hustrun är medbrottslig till mordet och för att hon inte har försökt hindra Örn från att begå gärningen. Hon ställs också till ansvar för att ha misshandlat sin far. Och bägge två döms till att mista livet genom halshuggning och därefter ska Örn stegas och Anna brännas på bål. Och den här domen skickas ju då naturligtvis in till hovrätten. Och hovrätten fastställer domslutet för Örn, men de ändrar den för Anna så att hon istället ska få 40 par ris och 10 års arbete på korrektionsanstalt. Det här är ju lite längre fram i tiden, så då har man börjat inrätta sådana här tukthus och sånt som ni kanske har talat om. Och Örn skickar in nådansökan och han talar om att han är oskyldig och han har blivit tvingad till bekännelse och sådana saker. Men det blir ingen nåd för Karl Baron Andersson på Örn, utan Kungl. Majt, han överklagar ända till Kungl. Majt som fastställer dödsdomen. Och då skriver de till kronofogden här i Söderhäradet och med förhållningsorder om hur det ska gå till med den här avrättningen. Den bestäms till den 26 juni 1830. Och det är mycket noga där att skarprättaren och hans drängar ska få skjuts från Stockholm och de ska inkvarteras över natten och det ska anskaffas nödigt virke där de ska kunna bygga upp den här stupstocken och de ska ju bygga de här steglingshjulen för Örn ska ju steglas. Och där så, ja, det slutar ju med att han blir halshuggen delad i 5 delar och satt på stegar på hjul. Och där var det ju inte tal om att man skulle plocka ner de här kroppsdelarna utan de skulle ju ligga där tills det var dags för nästa avrättning och det kunde ju dröja ganska länge. För att man inte skulle, människor skulle få tag på de här delarna och använda dem då i magiska syften, så är det så här att sommaren efter den här avrättningen då får skarprättaren i Stockholm order om att åka tillbaka hit ut till avrättningsplatsen vid Västerhaninge och lägga upp de nedfallna kroppsdelarna som har trillat ner där. Också en trevlig arbetsuppgift. Det var lite grann om Örn det. Jag vet inte hur mycket ni orkar lyssna. Det är ganska så intressanta saker som man kan utröna i de här olika berättelserna om hur människor levde och hur de tänkte och hur det var på landsbygden, för det är ju det handlar om här den största delen. Medan jag berättar lite mer så kan ni titta på den här vackra sommarbilden. Och om man inte riktigt vet vad det är på bilden så är det galgen i Visby. Den står fortfarande kvar där. Deras galge där man alltså la en stockar emellan och hängde folk ifrån. Men man kan titta på den blåa himlen istället, för den är vacker. Det är ju en... Som jag sa så kan man också få andra historier sig till livs och sånt som man kan fundera över hur människor hade det. Det handlar ju inte bara om att de ska bli halshuggna, utan jag har ett exempel från Stora Älby här i Ösmo och en bonde som heter Erik Jansson. Där han blir anklagad för att ha livet av sin hustru som heter Hedvig och hjälp har han haft en piga som heter Katarina. Och Hedvig hon klagar över att hon vid flera tillfällen har blivit slagen av sin... innan hon dog så har hon klagat till grannhustrun att hon har blivit slagen och hårt hanterad av sin man och den här pigan. Och man anar att det är väldigt mycket svartsjuka kopplat i det här. Och jag tror jag har bläddrat bort mig i mina papper där. Så. I alla fall så har den här med hustru Hedvig, hon har varit väldigt elak mot pigan och slagit henne också, och det är svartsjuka i den här bilden. Men det framkommer också under rättegången att Hedvig lider av långt framskriden psykis. Och
Hon är så sjuk så att det är ingen som vill dela rum med henne, så hon får bo i en egen kammare och det är ingen som vill sköta om henne. Och de här grannhustrorna berättar om att hon har blivit på ett år bara så har hon förändrats, Hedvigs utseende har förändrats väldigt mycket av den här sjukdomen. Hennes näsa och läppar är bortfrätta och hon kan inte prata knappt, så hon kan ingen förstå vad hon säger och såna här saker. I alla fall så är det så att mannen blir frikänd från den här anklagelsen som man har tagit liv av sin hustru. Men det som är egentligen intressant i den här historien, det är just det här med syfilis. Och jag började läsa på lite grann om det med syfilis. Jag hade ingen aning om att det var en sån allvarlig utbredd sjukdom i Sverige. För det visar sig att väldigt, väldigt många på landsbygden var smittade av syfilis. Och ni vet, syfilis det är ju så att säga en sexuellt överförbar sjukdom. Och man tror ju att den kom från Sydamerika med Columbus sjömän. Och sen spred den sig ju som en farsot över Europa med hjälp av soldater, båtsmän och krigvandrande personer. Det var ju ofta män som var soldater och båtsmän och krigvandrande personer, men det var ju nästan alltid kvinnan som fick skulden för att ha smittat mannen med syfilis. Hur det nu gick till, det återstår ju att förklara. Men så har det alltid varit. Det var ju enormt många som dog. Flera hundratusen människor dog i syfilis. Och det var ju också väldigt svårt att förklara att den var sexuellt överförbar, eftersom det ofta var munkar och nunnor som drabbades av syfilis. Så man försökte liksom väldigt länge förneka att det här överfördes via sex då. Men en av de mest kända av de här som dog i syfilis, det var ju påven Julius den andra till exempel. Det var ju lite svårt att förklara, han som skulle leva i celibat. Det han såg också lite fint har blivit drabbad av syfilis, om man var i kungahuset eller inom adeln. Därför att det visade då att man hade liksom råd med så här amorösa eskapader och lite älskar och älskarinnor och sånt där. Men syfilisen är ju väldigt, väldigt en väldigt lömsk sjukdom som uppstår i tre stadier. När man först blir smittad, då kanske man får lite förkylningssymptom bara. Och så kan man vid något lite senare tillfälle igen bli lite sådär förkyld eller få något sår eller någonting som har lite svårt att läka. Och sen kan syfilisen ligga till tredje stadiet latent i kroppen i 15-20 år. Och när den väl bryter ut då är det kört, kan man säga. Då finns ingen räddning. Idag kan man bota syfilis med penicillin, men då kunde man ju inte det. Och det visade sig när jag började läsa på att det var väldigt, väldigt vanligt med syfilis. Hela hushåll som var drabbade på landet, ute på landet. Man och hustru och barn. Och det finns en Peter Härnqvist som var lärjunge till Linné. Han öppnade 1783 sjukhus för venerisk smittade i Skara. Och han blev helt överhopad med sjuka. Och han skrev att den veneriska sjukdomen tagit överhanden, speciellt hos den fattiga allmogen. Det här är ju någonting som man kanske inte riktigt tänker på, att vanliga torpar och bönder här ute hos oss, eller på landet, led i så stor utsträckning av syfilis. Och det handlar ju väldigt mycket om att mannen kanske var på borta, båtsmännen, de var ju borta i hamnar på kommendering, besökte andra kvinnor, tog med sig smittan hem, smittade sin fru, som i sin tur smittade barnen när de låg i moderlivet. Och det var ju alltså en fruktansvärd sjukdom. Sånt kan man också stöta på när man läser i såna här. Och det visar sig att ganska många av de här, att det står att de har varit, ja, de har venerisk smitta och de har varit på kurhus och sådana saker. En väldigt, väldigt hemsk företeelse som har fanns, eller ja, förhoppningsvis fortfarande finns det inte än
idag, utan det är, den fanns tidigare, och det är de så kallade barnamorden. Man räknar med att ungefär 3000 kvinnor dömdes för barnamord under 1700-1800-talet i Sverige. Och det är samma där man kan tänka, jag tror att vi har väldigt, väldigt svårt att förstå. Hur kom det sig att man som kvinna bestämde sig för att ta livet av sitt nyfödda barn? Och när jag läser domböckerna så är det hur mycket sådana fall som helst. Pigor som har blivit med barn, med husbonden, med någon dräng, någon som barnafadern förnekar faderskapet, säger att kvinnan ska bevisa att det är han, och hur kan man bevisa någonting som har skett liksom på en höskulle någonstans utan vittna. Alltså det är mycket så. Kvinnorna var ju fruktansvärt utsatt position. Och den yttersta åtgärden för dem, det var alltså att ta livet av sitt nyfödda barn. Jag har tagit ett exempel. 1725. Det är pigan Karin Svensdotter i Tjänsta kvar i Solunda. Hon har då fött ett barn i enslighet. Det fick man inte göra. Hon hade dolt havandeskapet under hela graviditeten. Och hon hade alltså då tagit livet av barnet. Fast hon hävdar in i det sista att hon är helt oskyldig till detta. Hon har inte tagit livet av sitt barn. Men hon har gömt det undan det här döda barnet i alla fall. Och sommaren innan så hade hon blivit med barn med sin husbonde. Och han hade sedan under hösten gift om sig med en annan kvinna. Vilket gjorde att Karin var helt utelämnad. Han tänkte inte erkänna något faderskap här inte. Och när hon hade hela tiden försökt dölja det här havandeskapet så gott hon kunde. Det går ju igen i alla de här berättelserna att de försöker göra det. När barnet väl var fött så hade hon, när hon födde barnet så svimmade hon av och föll i golvet. Och när hon vaknade till sans så hittar hon barnet livlöst och då gömmer hon det i sin kista. Och det tar 8 dagar innan hon förmås att berätta vad hon har gjort av det här barnet. Men till slut så tar hon fram det och det framkommer ju då att det är husbonden Jan Göransson som är barnafader och så vidare och så vidare. Och efter 2 skilda rättegångar så döms Karin till döden genom halshuggning och att brännas på bål. Det var det vanliga straffet för barnafaderskor. Hon förs in till Smedjegårdshäktet som är det stora häktet, samlingshäktet in i Stockholm för att beredas inför döden. Men hon låter sig inte beredas. Hon vägrar att prata med prästen. Hon vägrar att anamma herrans nattvard. Och hon blir utförd på avrättningsplatsen trots att hon inte är beredd till döden för att avrättas. Och där så ställer hon till skandal. Hon ropar högt och ljudligt ut över alla som är församlade och talar om att hon är minsann oskyldigt dömd. Och här håller man på att begå ett misstag. Och det här gör de höga herrarna så fruktansvärt upprörda. Så att de måste skriva till Kunglig Majt och fråga hur ska de förfara med denna hemska kvinna som anklagar dem för att ha dömt fel. Och då svarar ju Kunglig Majt att eftersom Karin är att man har bevisat att hon är skyldig så ska hon minsann i alla fall bli, det står så här att hon har osannfärdigt åberopat dess oskyldighet och därigenom vid en så folkrik sammankomst som då på rättsplatsen varit församlad lika som tillvikt domaren som dömt den är skyldig och så vidare och så vidare, beskyllt då den där domaren för att gå ett misstag. Då ska hon i alla fall först för att hon har gjort detta straffas med 6 bar ris och sen ska hon halshuggas och bålbrännas. Och det är straffet för att hon offentligt har klämt ut domare. Och hon blir ju också avrättad till slut. Hon hävdar alltså ända in i kaklet liksom att hon är oskyldig. Och det gör ju de flesta kvinnor. De flesta kvinnorna hävdar att barnet har varit dödfött. Och då kallar man in en obducent som då gör obduktion på fostret om det finns kvar. Ibland så är de ju smarta nog att kasta det i vattnet eller bränna upp det eller göra någonting annat. Så att det inte finns något foster att obducera. Men i nästan alla fall så kommer man fram till att barnet är levande fött.
Och de blir döda till döden, de flesta. Där kan man ju också fundera lite grann över det här med hur tänkte man som kvinna? I vilken situation befann man sig? Och hur trodde man att man skulle kunna hemlighålla en graviditet? I ett hus där man bodde, i ett rum. Alla bodde i samma rum. Man delade säng med varandra. Där en menstruation inte var en hemlighet. Och en utebliven sådan var ännu mindre en hemlighet. Alltså där man liksom alla levde så tätt på varandra. Och det visar sig ju att i de flesta fall så har ju omgivningen misstänkt att kvinnan har varit med barn. Man har försökt fråga henne, man har undrat och så. Och ibland har man tänkt att hon har svarat nej, jag är inte det, det är lugnt. Liksom. Så har man lämnat det därhen och kanske hoppas på det bästa att det ska lösa sig på slutet. Men det gjorde det ju inte. Somnar ni? Då tänkte jag så här bara, att jag skulle berätta om Simon Olsson, jägaren. En enfaldig karl som hållet uttalar sig omkring honom. Han är ganska ung, 22 år gammal. Han gör det stora misstaget att ha samlag med två systrar. Han begår alltså hor, och det får man inte göra. För det första så är de inte gifta, vilket var allvarligt. Och dessutom så begår han ju då dubbel. Eftersom han då är tillsammans med två stycken systrar som är släkt med varandra. Och det här att då, på den tiden så var det ju så att det var förbjudet upp i sjunde led att ha något samröre med varandra. Och man fick heller inte ha något samröre ens om det var så att säga styvfarbror eller någonting sånt där. Alltså man var inte ens genetiskt släkt. Simon, han är 22 år som sagt var. Och det visar sig att han erkänner inför rätten att han har då haft samlag med båda systrarna. Nu är han mera gift med den ena. Båda har fött barn. Alla skyller på varann i vanlig ordning. Och den ena systern då, som han är gift med, heter Ingeborg. Den andra heter Kerstin. Och han har tydligen lovat bägge två äktenskap. Så han är riktigt illa ute här. Och de försöker undersöka var det här har skett, och det har skett om natten i en bod där alla tre har sina sängar. Och då frågar rätten om Simon inte har förstått vilket svårt brott det var att ha köttsligt umgänge med två systrar. Och han svarar att han nog trodde att det skulle vara ett svårt straff, men att han inte vid tillfället hade tänkt så noga på det. Kan man ju förstå. Det här att de har legat i samma bod, de här personerna, en man och två kvinnor, det gör ju också att flickornas föräldrar blir åthutade av rätten. För hur kunde de ha lämnat detta? Varför hade de inte bättre tillsyn över sina döttrar? Så de får sig också en skrapa här. I alla fall så berättar vittnena om Simon att han är en ledsam par och att han han har förorsakat sina svärföräldrar mycket ont och så vidare och så vidare. Och det hela slutar med att han blir dömd till döden för detta horsbrott. Och domen skickas ut till Svea hovrätt. Och hovrätten, de gör en annan tolkning av möjligheten att utdöma dödsstraffet. Och det har något kungligt brev från 1699 som de hänvisar till om varför de inte kan döma honom till döden. Och så skriver de också till hovrätten, säger så här: denna Simon Olsson jämmer en enfaldig karl som inte så lätt kunnat förstå att på detta brott dödsstraffet skulle följas, så benådas han sen till livet. Istället så får han 9 gatlopp och en söndags uppenbar kyrkoplikt. Så kan det gå om man är en enfaldig karl. Sista historien handlar om en enfaldig karl, skulle jag säga, men det handlar om en kyrkostöld i Ornö kapell, och det här är 1727 och handlar om den avskedade båtsmannen Hans Ersson som bryter sig in i sakristian på Ornö kapell. Och väl där inne så bryter han upp en kista där det förvaras pengar. Kyrkorna var ju lite sådär kassaskåp förr i tiden för folk som hade pengar. De kunde ju förvara sina pengar där. Och han skär de här pengarna till ett värde av 450 riksdaler. Och sen tar han också allt silver som finns i kyrkan. Sen kryper han ut ur det här sönderslagna fönstret, det som han har gjort. Och så gräver han ner lite
pengar i en skogsbacke. Så kommer han ju på att in i kyrkan i sakristian fanns det nattvardsvinet. Så han kryper tillbaka och så dricker han upp det här vinet. Så kryper han ut och somnar i skogsbacken. Och där hittar man ju honom då naturligtvis liggande ganska brusad. När han har nyktrat till så berättar han att han har gömt de här pengarna. Och han, ja, han erkänner ju alltihopa. Så då blir han dömd till döden genom hängning. Och det är någonting som inte händer så ofta. Men tjuvar blev dömda till att hängas, inte till att halshuggas. Och det drar ut på tiden med den här hängningen, därför att skarprättaren i Stockholm som man skickar efter, Magnus Meyer, han är av resande släkt bland annat. Han hade precis dött. Och då måste man skicka efter en annan skarprättare från Uppsala. Och då kommer Alexander Meyer, alltså Magnus brors svärson Erik Brandt, för att verkställa avrättningen. Och då ska den ske den 6 december. Men då krånglar det till sig ännu mer. Därför att det visar sig att Hans Ersson, han är så okunnig i sin kristendom. Så man kan inte bereda honom inför döden. Utan då måste de ha uppskov till den 13 december. Så att prästen hinner bearbeta honom och tala om, få honom att förstå vad som ska hända. Och i alla fall, och Erik Brandt då, som har inställt sig från Uppsala i god tid inför den första avrättningen, han har inga pengar, så han håller på att svälta igen. Så han måste tigga pengar till underhåll för att klara sig under den här tiden. Det är mycket detaljer i den här historien som är lite roliga. I alla fall så blir han hängd till slut, den här Hans Ersson. Men där kan man ju se, där handlar det också om att han bröt sig in i en kyrka. Det var mycket värre att bryta sig in i kyrkogården än att bryta sig in hos vanligt folk och stjäla saker. Och brännvinet som ställde till det, som gjorde att han inte längre, han kunde inte riktigt tänka klart. Och så är det väl kanske ofta i de flesta fall när människor begår brott. Förr var det mycket sprit som var inblandat. Idag är det mycket droger eller sånt. Att man tänker att ja, men jag kommer nog klara det här. Men det visar sig att i flesta fall så gör man ju inte det. De flesta åker fast. Ja, nu har ni fått lite hemska historier från Södertörn. Så, har ni några frågor? Domarringar. Det fanns i vissa samhällen. Vad hade de för betydelse? Ja, en domarring är egentligen en grav. Ja, det är en grav från mitten av järnåldern. Sen har man kallat dem för domarringar därför att man föreställde sig då att kanske att man hade förrättat ting där och domarna satt på varsin sten så att säga. Ja, ja, och det är så man, men egentligen så är det en gravmarkering som inte har någonting med det här att göra. Ja. Alltså fick kvinnorna, alltså de kunde halshuggas och sen brännas? Ja. Så de hade olika straffskalor och kvinnor? Och varför ska man bränna om man redan har halshuggit? Jo, det är det här tilläggsstraffet. Då var du ju garanterat att du inte kunde stå upp på domens dag. Då skingrades kroppen. Det var det. Alltså man kunde bli dömd till dödsstraff och till kvalificerade dödsstraff. Ja. För då skingrade du kroppen och då kunde du inte stå upp. Och man tänker sig, om ni tittar på en gammal kyrkogård så är ju gravarna orienterade i öst-västlig riktning. Och man blir ju begravd, så att säga, solen går ju upp i öster. Så då blir man ju begravd med fötterna i öster och huvudet i väster. Och då kan ju alla resa sig. Kan ni tänka er på domens dag när alla reser sig samfällt ur sina gravar? Kan man göra en skräckfilm? Ja. Du är inte, tror jag. Ja, jag saknar lite djävlans. Jag trodde du skulle prata om djävlan idag. Nej, det gjorde jag faktiskt förra fredagen. Och då tänkte jag så här, jag kan ju inte berätta, jag kan ju inte prata om samma sak idag. Nej, för det stod ju inte att det var en annan sak idag. Ja, fast det stod vidröken som skrock förra fredagen på hemska händelser.